Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Nadim Karlman för Kimura.se. Jag står här med Daniel Tamer som segrade på, jag sa det, submission i första ronden. Daniel, vem hade förväntat sig det här? Jag och Allan. Grymt, verkligen. Jag måste prata lite om matchen. Du började som vanligt väldigt avslappnad, väldigt lugn. Du kände dig för. Vad tänkte du? Nej, men alltså, den här matchen var... Alltså, det är svårt MMA. Vet. Jag är van med thai-boxing. Jag gick en thai-box-match för en och en halv månad sedan. Jag vet hur det brukar vara. Jag, liksom, det är en stående fight. Du är 100% säker på det stående. Och nu, exempel, jag förväntar mig att det här skulle vara stående, för att jag vet att han är duktig i thai-boxen, den killen också. Han har vunnit juniormästerskap i Ryssland och sån här grej. Han tränar med Levin Artem. De som vet thai-boxing vet vem det är, och han är en bra thai-boxare, den killen. Jag kände i början att han smattrade på bra. Jag vill inte hålla på och onödigt slåss med händer. Och jag vill göra det taktiskt. Jag gick på några low-kick för att känna av han. Jag ville testa honom lite grann, kolla vad han ska göra. Jag var alltid beredd på att han skulle försöka ta ner mig, och ja, som sagt, nedtagningen kom där. Han gick på nedtagning. Och jag försvarade nedtagningen. Jag hade 100% koll. Jag liksom visste direkt vad jag skulle göra, och nedtagningen, jag försvarade den. Jag hade 100% koll. Jag visste att han aldrig skulle kunna liksom lossa ut mig eller sitta på mig. Jag går upp därifrån direkt. Jag har tränat med så bra killar, så yes. Men i de tidigare matcherna så har inte ditt nedtagningsförsvar blivit testat. Är det skönt att få det bekräftat, även om du visste att du var bra på nedtagningsförsvar? Jag kan säga så här. Min första match jag gick, då hade jag tränat liksom enbart nedtagningsförsvar. Men nu, liksom, senaste tiden, jag har tränat mycket jiu-jitsu med gi. De som inte vet, det är liksom som en direkt man tränar med i Brasilien och såna grejer. Så man är väldigt tight och... Yes, och jag kände mig att jag liksom kan grapplas med de flesta. Jag kör med duktiga killar och jag känner mig säker på mitt game. Och som sagt, jag gick på den och jag gjorde den. Du passerade väldigt fint och du var i side control. Jag hörde din hörna skrika, gå inte till mount, gå inte till mount. Men du gjorde det ändå. Hur tänkte du där? Nej, men alltså, de sa det, men jag tänkte samtidigt också, fan, livet är en chans. Låt mig testa den liksom, låt mig testa. Ska jag bara vinna på nedslagningar och såna här grejer? Ja, på den här gången, jag ska ge mig en chans. Ligger han över mig, jag vet hur jag tar mig upp därifrån. Så jag bara, låt oss göra en rolig grej. Jag har det 5 minuters rond där gånger 3 liksom. Jag kände, no problem. Eller som man säger i Thailand, no pompem. Och inga problem, det var det inte heller när du gick på avslutet. Den satt ganska snabbt. Var du 100 på att den skulle sitta när du gick på armlåset? Han trodde inte den skulle sitta, men jag visste att den skulle sitta. 100%. Och jag visste innan matchen också att jag ska försöka sätta den. Så. Hur skönt är det nu när framtida motståndare ska titta på dig, så vet de att du är ett hot både stående och på marken nu. Är det liksom någonting som du känner är en stor stolthet att ta med sig? Alltså, jag bryr mig inte om mina framtida motståndare. Liksom. De som kommer framför mig kommer att komma framför mig. Och den här motståndaren, jag är jätteglad idag. Jag är inte bara glad att jag vann på submission, men det här är ett bra kvitto som jag själv får. Jag visste att det här är nog, jag fick nog en av de tuffaste motståndarna på hela galan. Det vet jag, han är 5-2 och det betyder ganska mycket i MMA, ni vet själva det. Och jag liksom, det var min tredje match, jag hade 2 vinster tidigare. Och ja, som sagt, det var ett bra kvitto att jag vann det på det jag gjorde. Så jag till nästa gång, liksom, det kommer kännas skönare. Jag fick känna på marken lite sådär och känner det jättebra faktiskt. Du har varit 3 gånger på Irfa nu. Ingen av dina motståndare har tagit sig ut ur första ronden. Vad vill du ha för typ av motstånd nu när du tittar på 2015? Är du fortsatt nöjd med att gå på såna här galer, eller vill du kanske gå upp på lite större scener? Ja, som sagt, jag bryr mig inte så mycket om det. Jag tar det jag får. Det är mina managers som bestämmer om det. På Allstar, de som bestämmer och de har koll på vad jag ska göra och inte göra. Så yes. Du visade fina danssteg här. Blir det flera på stan ikväll eller? Det är jag inte 100% säker på. Får vi se liksom. Man ska ta en grej i taget och liksom man ska ta det lugnt. Man behöver inte gå ut och festa och hålla på. Man kan alltid festa på olika sätt. Man kan ha kul, sitta och äta middag och såna här grejer och kul med vännerna liksom. Man ska avsluta det fint. Inte göra det värre än vad det kan bli liksom. Ta det lugnt.
och avslutade fint gjorde Daniel Tamer, som visade att han inte bara är grym stående men även kan sina submissions, där han tog ut ryssen i andra ronden här på Irfa 7. Unibet, det enda spelbolag som tar min sport på allvar.